stad. En av världens mest singeltäta städer. Det här är jag. Nej, det där är inte riktigt jag. Det här är jag. Sängen är köpt på Ikea, lägenheten på svarta marknaden, kalsongerna kommer från Blocket. Det finns faktiskt en del nackdelar med att vara singel. Jag äter ofta ensam. Jag kollar mycket på skräp-tv. Som blir rätt kul till slut. Men då och då så tar jag mig ut för att upptäcka världen. Eftersom Stockholm har blivit en våldsam stad enligt vissa, så är alla beredda. Problemet med pepparspray, det är att det sitter kvar ett par dagar. Ja, well, as you can see, the prognosis for this year is looking very good and stable. Stabil. Although the overall crisis in our branch, we have increased the profit with 20%. And for the next year, we are looking forward to. Peter, skärp dig, vad håller du på med? Oh yes, that looked bad. You see, this lady. 请问你是在工作吗？ No, you don't understand. She sprayed me. 闭嘴。She, you know, 闭嘴。 Peace, ah, fred. 如果你不想工作的话, 你可以回家。 I did of course not mean to. 我告诉你这个混蛋, 如果你扰乱我的工作, 我掐断你的脖子! När man är i min ålder så händer något med ens vänner. Speciellt mina vänner. Barn! Ska barn! Barn! Shit! Barn! Vad kul! Men... Nej, men du menar verkligen jätteroligt tycker jag. Ja, jätteroligt. Skål för det. Skål för det då. Ja, Peter. Mm. Kanske är det dags för dig att skaffa här nu då. Ska det bli lite lattepapper, va? Lattepapper? Ja, det låter ju kul. Härligt. Eller jag menar, hej, det är... Du snackade om en kompis till dig som bodde i Aspudden och hade en stor lägenhet vid Interstan. Ja. Ja, tror du inte att vi skulle kunna byta med honom? För då har vi kollat lite på inredning och får vi en barnkammare så har vi... Ja,
eller jag har rättare sagt kolla, och då ska det vara varma färger, va? Mm. Varma färger? Ja, varma färger. Mm. Blå, gul, nej, gul, gul, röd. Alltså, jag tänker ju då att jag vill ju träffa henne igen. Hon är ju jättesnygg och... Jag vet inte, hon var så tyst, hon sa ingenting. Eller så, det kanske var jag som bara pratade för mycket. Mm. Fan, jag borde ju ha lyssnat mer på henne. Det var det jag skulle ha gjort. Nej, men... Jag skulle... Är det någon som har bajsat? Farbror Peter kan byta bajs! Skoja bara. Åh, vita bajs. Jag älskar vita bajs på dig. Det måste ju finnas en massa andra trevliga människor man kan umgås med. Vad muckar du? Vad är hon bakom? Skojar du med mig eller? Är du en jävla komiker eller? Ser jag ut som någon du vill skoja med? Kul fest, va? Vi kanske behöver vila den lite. Efterfest hos mig då? Lite natta mat och så. Och varje gång slutar det på samma sätt. Ja, hej. Det är Peter. Ja, det var ett tag sedan. Jag tänkte så här att jag vill gärna gottgöra det. Jag vill bjuda dig på en kopp te. Det är man i ditt liv alltså. Ja. Nej, men fan. Verkligen. Ja, men grattis. Ja, hej. Det är Peter. Nej, håller på och tränar mest. Så, både jag på, vad heter vi funkar extremt bra kemiskt. Alltså jag måste verkligen säga det. Ta en taxi nu. Vet du, efter jag har lagt på så då kommer jag ringa till en taxi. Så kommer taxin hämta dig och kör. Jag kommer en taxi nu. Jag behöver bara komma över i typ en halvtimme. Vad fan vill du inte för? Fan, vi hånglar med kläderna på. Jag tänkte bara kolla om du har lust och liksom ha lite sällskap. Ja, hemma hos mig då. Alltså jag har lite fest där. Då var det inget problem. Vet du, jag har det! Vet du det? Man kan säga att jag alltid har haft det så här. Får jag lov? I en tid då allt fick konsekvenser. Kanske behöver börja om. Pröva något nytt. Utbilda om mig till agronom eller någonting. Jag kanske borde börja röka. Det är ju många singlar som röker. Skaffa tatuering. Jag kanske borde börja med karate. Eller bara träna kanske. Jag behöver helt enkelt en ny start. Det är lugnt, ingen fara.
då tänka på livet som det var innan. Vi kan inte hålla på så här. Vi måste ju prata om det. Du kan inte bara gå runt och låtsas som allt är så himla bra hela tiden. Har du inget att säga? Det var så mycket jag ville säga henne. Men jag hittade inte orden. Men man kan ju alltid dränka sina sorger i goda vänners lag. Vill du veta en sak? Mm. Lyssnar du? Ja, jag lyssnar. Du är fan den bästa kompis som finns här. Jag ska säga dig, kompis. Ja. Att jag älskar dig. Nej, men vad schysst. Jag älskar dig. Fattar du det? Jag fucking älskar dig. Du är så jävla fin. Mm. Du är så fin kompis. Du är fin med. Du lyssna nu. Ja. Jag vill att alla ska veta det här inne. Ja. Fattar du det? Jag fucking älskar den här killen alltså. Fan älskar honom. Lugt. Jag älskar dig. Fattar du det? Jag älskar dig. Dämpa dig nu. Jag fucking älskar den här killen alltså. Håll käften. Dämpa den. Käften. Ja, men det är så jävla fint. Lyssnar du? Om inte du vore bög. Va? Skulle jag vilja knulla med dig. Men jag är inte homosexuell. Nej, men det är jag får ingenting emot homosexuella. Det finns homosexuella, det finns lesbiska, va? Det finns indianer. Du titta på mig när jag pratar med dig då. Jag har ingenting emot alls, någon alls. Alltså jag älskar, jag vill skulle knulla med alla. Så är det, vet du. Du är så jävla fin alltså. Ja. Jag tänkte bara gå på toa snabbt. Mm. Nej! Du ska fan inte gå nu! Nej. Lyssna nu då! Ja. Jag älskar ju dig! Ja. Du är fan jävla bra polare. Du är alltså också fin, hörru. Mm. Hörru. Du, vad heter du nu? Va? Erik, för fan! Ja, Erik. Det kanske är så här det ska vara. Det är som mamma brukar säga. Har du problem? Förträng. Eller vänta, det var nog mer så här. Man ska inte förvänta sig för mycket av livet. Det är som det är. Along the big city walls I walked for a while, looking for that face I always been a while, ages ago, but your voice still feels, this is what the city looks like. Kom in, kom in. Tack så mycket. Här, varsågod en present. Tack. Och då kan jag presenta dig. Så, kom in. Ja, visst. Och. Nu är Peter här. Hej, hej. Hej, hej, Peter. Hallå. Ja, hur är det med dig då? Där! Va? Där? Ska man gå in där? Jaha. Ska... hej, Peter. Hej, Natalia. Vill du ha en öl? Ja, gärna en öl. Jo, ska vi... Då kan det bli. Det. Ja. Vad bra. Tack. Ja. Men tjena! Hej! Det är länge sedan. Ja, det var det verkligen. Var det någon Skansen för några år sedan? Ja, det var det nog. Det var det. Kom! Ja, men eller hur? Thank you.
Har du problem? Klipp dig!